fiskarten öring som lever i Vättern med det latinska namnet Salmotrutta går under hösten upp i Joån och andra vattendrag för att leka. Den lilla fisken går sedan ut tillbaka i Vättern efter något år där den sedan lever sitt liv. Att se öringens lek på hösten har blivit något av en turistattraktion i Joån.